Hur kommer man igång med sin grävidé? Hur, hur får man liksom ändan ur vagnen som reporter eller som redaktion? Det är väl en av de viktigaste och tycker jag mest intressanta frågor som som man kan ägna sig åt. Jag har jobbat. Jag jobbar just nu på SVT:s Nyheterna. Har gjort lite avstickare till Uppdrag granskning, gjort någon egen dokumentär. Men framförallt så har jag under mina år som journalist jobbat på lokala och små redaktioner där det finns ont om resurser. Och där det också sällan finns en väletablerad struktur för hur man ska jobba med granskande journalistik. Och jag tycker att då... Men samtidigt så är det någonting som gör att det finns redaktioner som lyckas med det där, och det finns framförallt reportrar som lyckas med det. Det finns redaktioner som är guldsbadenominerade nominerade i de små klasserna i år, som jag för fem eller tio år sedan kanske inte alls skulle definiera som några grävande redaktioner, men det är någonting som har hänt där. Vad är det som händer som får en redaktion att förändras på det där sättet? Vad är det som händer som gör att en, en reporter kan förändras på det här sättet? Jag tänkte berätta om några av de erfarenheter och slutsatser som jag har dragit av att ha jobbat med egna granskningar i både Väldigt litet format, mellan stort format och i lite större format under ganska många år vid det här laget. Jag ska säga det också att om, om någon tycker att det går för fort eh, så, så är det bara, ni kan höra av er till mig om ni vill ha liksom, om, det, om jag nämner någon länk eller något sånt där som ni inte hinner anteckna. Och så ska jag göra så här, det finns en, en det finns en väldigt bra Bruce Springsteen låt som, jag kommer inte ihåg texten alls, men den handlar om så här antikommersialism och sånt och sen lyckas han få in i en bisatsen, and, “And by the way you can buy some stuff on the way out”. Så här, han gör lite reklam för merchandisen och det ska jag nu göra genom att säga att det här egentligen är ett upplägg som grävande journalister har utvecklat och som jag och min kollega Emma Johansson i grävstyrelsen kan köra över en hel dag på en redaktion. Vill man ha det till sin redaktion eller till sin journalistutbildning eller så, kan man köpa det som en huskurs. Vi kommer också att köra den på Poppius, där vem som helst kan anmäla sig senare här nu i vår. Vill man ha information om det så ligger det flyers i vår monter där ute. Nu kör vi! Jag såg att Bert-Olov Brännström har skrivit i presentationen av den här föreläsningen, sänk tröskeln. Och jag, det var ingenting som jag hade formulerat, jag var lite, när jag såg det först så hajade jag till och tänkte att det där är ju ganska dumt, det är inte så att vi ska sänka tröskeln, vi ska liksom höja oss. Men möjligen kan det handla om att sänka tröskeln för när man sätter igång med granskande journalistik, och sänka tröskeln för hur, hur, hur den där första processen ser ut. Är det någon som känner igen det här? en chef på en journalistarbetsplats som säger jo men visst, vi skulle jättegärna vilja gräva. Vi, skulle jätte... vi kan tillsätta resurser, absolut, ifall det bara kommer några idéer. Men det kommer ju aldrig några idéer. Är det någon här som har hört det? Jag har hört det ungefär en miljon gånger, på grävseminarier, utanför grävseminarier, över öl, över fika och så vidare. Det händer aldrig att någon kommer med den här idén. Är det någon som möjligen har hört en reporter säga, jag skulle jättegärna vilja gräva och granska men jag får aldrig någon tid till det. Mm. Det är kanske till och med någon här som har sagt det själv. Jag skulle säga att de här två formuleringarna, De här två, om den här reportern och den här chefen jobbar på samma arbetsplats, då har de ett problem. Därför att den här, säg, den här kräver någonting som den här kräver att den här ska ge för att den ska få det. Båda parter vill ha någonting av den andra först för att komma igång och jag har sett ett antal redaktioner där det leder till att ingenting någonsin kommer igång. Chefen sitter på sin kant och säger att jo jo men jag skulle jättegärna låta folk få tid, bara de kommer med idén. Och reportern säger, jag skulle jättegärna komma med idén, bara jag fick tid att ta fram den. Det är den där liksom det är den där nyckeln som man måste försöka hitta lösningen på. Vad är nämligen problemet? Jo problemet är att den här idén som den här chefen beskriver, den är ju väldigt, alltså, till, alltså, vi är många, det är helt omöjligt att fatta vad det skulle vara för idé. Det skulle vara en granskningsidé som är så skitbra, så att chefen gör någonting som chefen aldrig har gjort förut, nämligen tillsätter de där resurserna och avsätter den här tiden. Och vilken reporter känner att Shit, jag är så säker på att den här idén är så bra så att det kommer att betala sig för chefen att ge mig det här som chefen aldrig har gett någon annan tidigare. Det funkar liksom inte att tänka på det sättet. Vi måste ändra vårt mentala. Hur många här är reportrar? Hur många här är chefer? Okej. Okay. Varannan sak jag säger kommer jag bara rikta mig till dig. Ja, den tråkiga nyheten är att ingenting av det här kommer att hända. Chefen kommer aldrig att få idéerna och reportern kommer aldrig att få tiden. Den bra nyheten är att det finns utvägar ur det ändå. Och vilka är då de utvägarna? Jo, till att börja med för reportern, och det här låter ju nu väldigt drygt och väldigt kaxigt, i synnerhet ifall man jobbar på välbeställda SVT Nyheter där vi faktiskt får tid till att ägna oss åt egen granskning och egen journalistik. Men om du inte har tiden så ska du ta den ändå och börja ändå. Och det här tror jag många av er känner till, åtminstone begreppen, åtminstone att det finns metodik som är ganska, ganska välformulerad. Man kan kalla det för att man har långa bollar i luften, man kan kalla det för att man har en stickning i byrålådan, och man kan kalla det för att man jobbar med håltimmersgräv. Hur många här har hört begreppet Ja Det är bara det, sånt man brukar säga på de här seminarierna. För chefen då, eh, så finns det ett jättebra uttalande som kommer från Åsa Nikander som är tidigare grävgeneral på Helsingborgs Dagblad och det är krävgräv. Så du som chef ska kräva grävande journalistik av dina anställda, du ska inte sitta och se det som någonting som de ska få på nåder ifall de till äventyrs kommer förbi. Jag brukar säga att det är på samma sätt som med grävseminariet att på många redaktioner så uppfattar man grävseminariet som någon slags allmän liksom, Dit kan reportrar få åka, ungefär som man kan få semester eller något sånt där. Men jag tycker att man ska kräva av sina reportrar att de vidareutbildar sig i granskande journalistik. Då finns det en annan chef, nämligen Nils Hansson, som ni säkert har hört. Som har en fantastisk schemaregel, som, jag har, som har en fantastisk regel som jag har plankat rakt av, och det är att allting börjar i, i, i bemanningen och schemat. Vad är det som gör att det på en slimmad redaktion kan jobba fyra personer idag, en vabbar, en är sjuk och en är på facklig kurs och det blir ändå en sändning på kvällen, det kommer ändå en tidning dagen på. Och vad är det som gör att på samma redaktion så är det fullständigt otänkbart att en reporter, även om alla andra är på plats, kan ägna sig åt granskande journalistik som blir någonting två dagar framåt? Det sitter ju bara i vårt huvud. Då kommer jag på det inför den här föreläsningen, nu kommer ni att få höra ett helt nytt begrepp som jag har etablerat. Jag tycker vi ska införa VAG. Vård av granskning, så ska cheferna få skriva in det i våra, i våra scheman. Hur många var på gräv i fjol? Där fanns det en föreläsare som heter Luke Sengers som har skrivit en fantastisk bok som heter Story Based Inquiry och som är en slags modell för hur man kan, eh, hur man kan strukturera ett grävprojekt från början till slut när man läser den, det är en oerhört underhållande e-bok gratis på 88 sidor och den riktar in sig i huvudsak på ganska stora och tunga grävprojekt. Men själva den grundmetodik och grundkärnan som den lanserar är minst lika tillämplig i den vardag där vi inte kan jobba i halvårscykler på heltid med våra projekt. Hur många har hört talas om Inquiry. Inquiry? Då kan jag säga att det är Storybased inquiry är en metod för att få hjälp i det här kaoset som alltid inträffar i slutet av ett granskningsprojekt. Och vi får den hjälpen genom att vi från början har haft med oss en story, och en tanke på en story och en tanke på en formulerad story. Alltså, istället för att istället för att göra ett misstag som jag gjorde en gång när jag var arbetsledare och säga till en reporter att nu får du två veckor att gräva om det här ämnet, Reportern var inte en van grävare, jag var inte en van arbetsledare. Två veckor senare kom jag in, hon hade hela liksom, skrivbordet fullt med papper och berättade att det fanns otroligt många intressanta grejer kring det här ämnet. Ja men vad gör vi för inslag då, frågade jag. Då blev hon alldeles stel. Så. Vadå? Nej men, nej. Ja, där är vi inte. Och, och då hade vi jobbat på en slimmad redaktion, två veckor var en ocean av tid. Hon hade lärt sig enormt mycket om det här ämnet, men hon hade inte haft någon tanke på det som jag borde ha tvingat henne till, att under det här arbetsgång. Eh, åtminstone mejsla fram en story. Story Based inquiry är mer radikalt än så. Där menar man att vi ska inte mejsla fram en story, vi ska formulera en story redan på idéstadiet, redan när vi sätter igång researchen ska vi börja jobba med en story. Vad är då en story? En story är inte detsamma som ett ämne. Hur många här har varit på såna här eh, konferenser där man har brainstormat och man har kommit på hundra olika ämnen. Och det tror jag alla har varit på det och problemet med de där det är att det, det är väldigt väldigt sällan som de där ämnena sen med någon slags naturlig självklarhet blir reportage i tidningarna eller i tv-inslagen eller i radioinslagen. Det är någonting som inte är färdigtänkt Plus ett annat problem, nämligen att ämnen finns ju hur många intressanta som helst. Vi i det här rummet skulle kunna spåna tusen intressanta ämnen på de kommande 40 minuterna och vi skulle inte ha någonting som ens liknar en story i slutet av den här föreläsningen. En story, en, en story är inte heller en fråga. Det är också väldigt typiskt när konferens-brainstorming alltså. Hur är det egentligen med ungdomsarbetslösheten i vårat län? Det borde vi kolla på. Är det någon som har suttit på konferenser där man, det låter ungefär på det sättet? Hur är det egentligen med det där? Och så sitter alla och tycker det här var ju jätteintressant. Men det är inte en story. En story är möjligen ett svar på en fråga. Är det så att ungdomsarbetslösheten i vårt län hålls nere därför att ungdomar i vårt län i högre utsträckning än i andra län får en viss typ av bidragsanställningar från Arbetsförmedlingen? och det är dessutom utnyttjas av oseriösa arbetsgivare. Det är en möjlig story. Då har vi formulerat en hypotes om ett missförhållande som är möjligt att kontrollera och som vi kan börja jobba med. Den där storyn är också helt föränderlig. För det brukar alltid vara invändning. Om vi hade haft frågestund nu så skulle hälften av er direkt upp handen och säga Bli inte, blir man inte blind då? Blir man inte så här? Man formulerar en story och så letar man bara efter det som bekräftar tesen. Storyn ska vara fullständigt föränderlig. Visar det sig att ungdomsarbetslösheten i vårt län är lägre därför att Arbetsförmedlingen är jättebra på att fixa riktiga jobb till ungdomarna, då är det det som blir vår story. Då ändras den under resans gång. I extremfallet eh, Bjästa, eh, där eh, Uppdrag gransknings började med ett tips som handlade om att en kille var oskyldigt dömd. Och ni vet alla vilken story som det slutade i. Det är naturligtvis så att storyn kan förändras. Men det är två olika saker, att säga att vi ska ha ett öppet sinne för att ändra vår story under resans gång är någonting annat, än att säga att vi ska inte ha någon story fram till det att allt är färdigt. För då blir det väldigt jobbigt. En av grundpelarna i Story Based Inquiry är att man jobbar med ett samlat researchdokument. Det kan vara ett Word-dokument. det kan vara ett open office-dokument, det kan vara ett Excel-dokument. det kan vara ett A3-papper, det kan vara en en lista på, på ett sånt där om man, är, om man är riktigt analog. Det här är ju tre exempel på program där man kan lagra sitt dokument lokalt. Det finns andra. Jag har testat att jobba med olika, Evernote känner säkert många igen, Google Drive är ju väldigt i ropet, Googles motsvarighet till, till Word och, och Excel och så. Workflow är ett riktigt kul dokument, tycker jag. Ett, ett kul program tycker jag själv. Där man då som är som en slags evighetslista, så man kan göra listor i hur många led som helst. Man kan börja med listan som heter livet och så har den två underlistor som är jobb och privatliv och så kan man fortsätta ända ner till att ikväll måste jag diska. Eh, så det rekommenderas. Sen är det ju så med molnet, allt som ligger i molnet ska vi ha en extra sån här djävul på axeln i fråga om källskydd och känsliga uppgifter och så. Men det vet ni säkert och vet ni inte så kommer ni föra det på andra föreläsningar. Poängen är och här har det smugit in ett stavfel. Allt ska vara tillgängligt och sökbart. Vi ska som reportrar väldigt snabbt kunna ha eh, materialet, även om det här dokumentet är fruktansvärt långt. Så kan vi med hjälp av världens bästa kortkommando, som jag inledde förra föreläsningen med, Ctrl+F f eller bulle-f i mac, så ska vi genom att söka då på Småland så hittar vi den där texten som handlar om de där uppgifterna om ungdomsarbetslösheten i Småland, som ligger 17 sidor ner i dokumentet. Allt blir tillgängligt, sökbart på samma plats. Vi packar in allting, i extremversionen så har man bara ett enda dokument, och packar då in allting. Fakta, kontaktuppgifter, eh, länkar, och är det molnet så är det förstås inga kontaktuppgifter till hemliga källor, men det vet ni. Och man ser till att alltid också koppla detta till konkreta egna åtgärder. Jag måste erkänna att jag inte har koll på ifall det ingår i så här Story Based inquiry regelverket, men det är min egen regel i alla fall för att få någonting gjort. Att vi ska inte skriva undersök deras ekonomi som vår nästa möjliga åtgärd här i det här dokumentet. Utan vår nästa åtgärd ska vara, ring Skatteverket och begär ut vederbörandes uppgifterna från vederbörandes senaste offentliga självdeklaration. Det är tillräckligt konkret för att se som en nästa åtgärd. Därför att vi vill hela tiden sänka tröskeln för att kunna komma vidare i vår granskning också när vi bara har de här fem minuterna då vi sitter och väntar på att någon ska ringa tillbaka för dagens dagsjobb. Det är ju det som är med journalistik som ni säkert har hört om att man sitter med dagsjobbet, man vet att det här blir, vi ska riva av ett jobb men det kommer ändå ta hela dagen. Okej, kommunalrådet ska ringa tillbaka medan jag väntar på att kommunalrådet ska ringa tillbaka så får jag en minut över, då kan jag ringa till Skatteverket eller mejla dem och begära ut de här uppgifterna. Och det ska hela tiden också finnas en koppling i det där dokumentet till storyn. Man kan ha storyn i ett separat dokument eller så kan storyn vara det som hela tiden ligger överst i det där evighetslånga dokumentet. Varför då? Jo, därför att då har man dels hela tiden en överblick på vad man faktiskt håller på med för historia. Och man har också, och det är inte minst viktigt, man har en koppling mellan storyn och våra kommande påståenden om verkligheten och beläggen. Genom att samla researchen och storyn så korresponderar de hela tiden med varandra. Vi märker väldigt snabbt här vilka bitar av vår hypotes som vi inte har bekräftat. Vi kan ha en hypotes som i princip är som en lång ingress, en halv A4 ingress, och när vi startar vårt arbete så kommer ingenting förmodligen av det att vara belagt. I alla fall kommer vi inte att omedelbart kunna hänvisa till att det är de dokumenten som visar det, det är de intervjuerna och så vidare. Men, ju mer vi tar oss igenom materialet desto mer av storyn kommer vi att kunna belägga eller dementera, skriva om, skriva annorlunda, formulera om. Och har man det i ett och samma dokument, eller i två väldigt närliggande dokument, så underlättas det enormt. Idéarbetet då, hur ska man få den där idén till den där eh, grejen som ska bli så bra? Ja, jag brukar ha som en grundregel att om man, om man nu ska, egentligen så är jag lite skeptisk till det här att man ska brainstorma en massa idéer på konferenser. Men, för jag, ja, men gör man nu det så kan man åtminstone se till att brainstorma dåliga idéer. Det finns en metodik för det där som om vi hade haft en hel dag nu så hade vi kunnat testa det. Att alla i det här rummet ska säga en skitdålig idé på en granskning inom ett visst ämne. Vi ska granska Saab. Och så kommer du att säga så här, man skulle kolla deras löner och så kommer du att säga att man skulle kolla deras årsredovisningar och så kommer du att så kommer vi ha massor av så här, liksom, det första som bara kommer in i huvudet. Och så skulle jag tvinga er att köra den rundan fem gånger. För det som händer då, när vi har gått igenom fem gånger hundra personer, hundra idéer, 500 idéer om hur man ska granska Saab, det är att de sista idéerna på den sista rundan kommer att vara ganska intressanta. För då har våra hjärnor tagit sig igenom alla de här givna idéerna. Granskningarna som vi såg i UG igår, eller i förrgår, eller TT-texten som vi läste förra veckan, De har vi redan harvat oss igenom, de dåliga idéerna. Och vi börjar komma fram till någonting spännande. Så ska man brainstorma, ska man brainstorma dåliga idéer och man ska, brain, man ska köra jättemycket och jättemånga varv utan att tänka så här. Hela poängen med det här, det är ju att komma förbi de här givna frågeställningarna. Alltså det här är två stycken som jag brukar, när jag vill skoja elakt om mina egna chefer, så brukar jag fundera på för mig själv, ja, jag sitter på en, en riksredaktion och kommer med något upprörande, hur många sekunder kommer det att ta innan chefens mest briljanta och, och liksom superuttänkta eh, fråga till det här materialet kommer att vara, men hur vanligt är det här då? Det är ingen dum fråga, det är bara det att det är liksom formulär standard 1A ja, så mycket så att man kan kräkas på det ibland. Sitter jag på en lokalredaktion, vad är det första som chefen kommer att få? Ja, hur, men hur är det här hos oss? Så hela poängen med den här brainstormingen, om vi nu ska ha den, med det här idéarbetet, är att vi ska komma förbi de frågorna, vi ska komma till intressantare frågor. Det här är inte heller super, det här är inte rocket science, det här är inte någon metod, liksom fantasifull metodik i grävande journalistik. Men det har åtminstone vid några tillfällen gjort att, att eh, jag har börjat på stories som har fått större genomslag än om vi skulle ha hållit oss till de där. Och det är till exempel att ställa frågan, okej okay, men hur mycket pengar har gått in i det här Skattepengar. Hur kunde man missa de här uppenbara felaktigheterna? Hur kunde man missa de här missförhållandena? Vem är det som tjänar på det? Det är ju ganska spännande, det såg vi ju sist häromdagen med, med den här hälsans förskola. Det som blir spänningen i den storyn är ju inte bara att de får käka knäckebröd, utan det är också att de gör, ägarna gör stora vinster. Vi, den som är uppmärksam nu noterar här har vi en massa frågor, de är ju inte en story. Utan nu formulerar vi då provisoriska svar på den här storyn. Om det skulle vara så att det är många som tjänar pengar på att myndigheten har missat det här missförhållandet och samtidigt har myndigheten pumpat in skit mycket mer. Då har vi en story. Då kan vi börja jobba med det. Och I bästa fall så har vi också någon typ av tips eller antydan som säger att det är på det sättet. Det provisoriska svaret blir vår hypotes, blir vår story, som vi jobbar med. Sen finns det då saker som skiljer den granskande journalistiken från den klassiska nyhetsjournalistiken på fler sätt. Eh, och det här har att göra med bland annat vilken typ av källor som man använder. Om vi ägnar oss åt granskning i stort eller litet format, så går vi inte i första hand till pressavdelningen. Istället för pressavdelningen så söker vi upp de som är direkt berörda, de som är sakkunniga experter på riktigt, de före detta anställda, före detta inblandade, människor som på allvar befinner sig nära det här som vi vill berätta om och som inte har pressavdelningens viktigaste uppgift, nämligen att se till att det inte blir någon skandal av det här i TV, eller radio, eller tidning eller webb. Nej, det kanske inte, de skulle inte själva erkänna att det är deras viktigaste uppgifter, men skit i det. Eh, istället för de muntliga dagssvaren som man får när man är reporter och ska göra något över dagen. Vi ska ta reda på hur det är här då med ungdomsarbetslösheten. Vi ringer till Arbetsförmedlingen här i länet och så får vi ett svar på telefon som blir det svaret som vi publicerar i TV. Här är det inte det, här räcker det inte det. Här är vi inte ens intresserade av det, här är vi intresserade av dokumenten, vittnesmålen och bilderna, förstahandskällorna. så åt andra hållet, istället för casets historia, ni vet den där personen som det är synd om, som har blivit utförsäkrad av Försäkringskassan eller som inte får stanna kvar i Sverige. Och så åker vi dit och så intervjuar vi den personen och sen så inser vi att ja ja men nu är vi ju dagsnyheter här så nu ställer vi någon myndighetspersoner som bara ger allmänna svar. Och så låter vi den här personen berätta sin historia och så tänker vi att det här har vi ju egentligen inte kollat men så säger vi att hon berättar att, eller han, han uppger själv att. Och så får det bli Dagens Nyhets Det är väl helt okej okay för Dagens Nyhets Men gör vi granskande journalistik så är vi inte intresserade av det. Vi kan mycket väl tänka oss att göra en story om den här personen som har blivit så fruktansvärt illa utsatt av myndigheter, eller företag eller organisationer. Men, vi tar en fullmakt från den personen. Och vi tar fram de bevisen som den här personen påstår att det finns. Och vi tar fram alla dokumenten och vi gör en ordentlig prövning av de dokumenten. Den personen blir lika hårt granskad som vi granskar motparten. Och personen där kan ju, det här vet ni ju, att personen kan själva hjälpa oss då genom fullmakter och genom att de själva kan begära ut saker genom att de själva faktiskt kan ringa också. Vi kan spela in telefonsamtalet med deras goda minne, så hjälper de oss genom de här eh, barrikaden av sekretess som ofta dyker upp i en viss typ av ärenden. Eh, så, inte bara för att vi ska få, liksom, försäkringskassans eh, tjänsteman på band. Utan framförallt för att vi ska höra tjänstemannens riktiga argument för varför de har betett sig på det här sättet. Underifrån eller uppifrån, här kan man diskutera länge från vilket håll vi gör vår journalistik. Eh, när jag skriver det så är det liksom, det här är inget statement från mig att det ena är bättre eller sämre, men man kan ha det i åtanke när man funderar på vad det är för typ av story man ska göra. Är det jag vill berätta om nu, ett upprörande case, alltså ordet case kan man säga, men alltså är det här ett fall som är så bedrövligt så att det i sig motiverar en granskning? Eller, är det jag egentligen vill berätta om här ett stort systemfel, någonting som ligger på en helt annan led. Vad är det viktiga här? Det ena behöver inte vara bättre eller det samma, ofta så är det bra att ta med båda. Det finns stories som klarar sig med att bara vara det ena eller det andra, men väldigt ofta så behövs båda två. Jag brukar i något sammanhang rita upp ett kors, om man tänker sig att man har liksom den ledden, och här har vi systemfelen, och här har vi alla miljonerna som har betalats ut, och här har vi den bristande lagstiftningen, och här har vi liksom korruptionsarbete som inte fungerar. Men sen har vi också den andra ledden, och den går rakt ner så här Och det är att i en fråga, någonstans här, så går vi fruktansvärt djupt ner i detaljerna. Vi går ner på liksom mikronivå. Vi gjorde en granskning av jobbcoacher för ett år sedan på SVT där vi fick fram de 5 miljarder hade betalats ut av staten. Ett bolag hade kunnat ta ut 50 miljoner i vinst, 2 miljoner, om dag, och 2 miljoner i månaden till ägarna. Det var väldigt mycket på den ledden. Men så var det också klagomålen mot vad de hade gjort för fel mot deltagarna, hur undermålig de här aktiviteterna hade varit. Och då fanns det exempel där ord stod mot ord. Och där min kollega Marit Israel på Västerbottens Nytt bestämde sig för att okej, okay, men vi ska ta åtminstone någon av de här och se om det inte går att gå till botten med och se vad som verkligen har hänt. Jo, de påstod, deltagarna påstod själva på det här jobbkortsföretaget att de hade, de hade fått gå till, till en ljusstöpningsfabrik. Och på studiebesök och de tyckte själva att det var en meningslöst studiebesök och det här företaget totaldementerade, vi har aldrig varit på någon ljusstöpning. Det var en uppgift som var möjlig att kontrollera. Så att Marit letade upp ljusstöpningsverksamheten, letade upp föreståndaren, föreståndaren gick till pappren och kollade, föreståndaren ställdes upp framför kameran och fick frågan, har personalstrategerna varit här? Ja de har varit här två gånger. Och att korsklippa det mot det här företagets dementier blir ju då ganska effektivt. Så där gick hon ner på en mikronivå där man kan säga att det är klart att en ljusstöpning inte är världens allvarligaste missförhållande. Men den har betydelse därför att den blir det där konkreta exemplet på den leden i granskningen. Det är också viktigt att tänka på att det är, ganska, alltså man ska helst försöka ha en granskande ambition på båda hållen. Vi ska berätta någonting som känns liksom både, alltså att, att ha ett case och sen köra liksom den andra nivån mer som någon slags allmän iakttagelse. Eller ännu värre, att påstå att vi har ett systemfel. Och sen tar vi den där personen från Försäkringskassan, men vi kollar inte riktigt upp vad som hände. Utan vi låter den personen kan få vara med och bara berätta sin historia. Det kan vara ett fruktansvärt misstag, därför att då kan det finnas något fel just i de där detaljerna som gör att vi blir granskningsnämnden eller är tvungna att införa en rättelse eller dementi. Ibland räcker bara det ena. Har man en förskola som kallar sig för hälsans förskola som låter barnen gå på vatten och bröd, då behövs det inte så mycket systemnivå i den granskningen. Då blir folk upprörda ändå och vi har gjort väldigt bra journalistik. Mini maximi har ni säkert hört talas om. Det viktiga här är att tänka på att eh, jag ska formulera en miniminivå för vad det här jobbet kan tänkas ge. Men redan den nivån ska ha karaktären av att kunna uppfylla kraven på att vara granskande journalistik. Och det leder oss fram till frågan vad som är verkshöjd för granskande journalistik. Det kan man ju hålla på och diskutera i åratal egentligen. Jag har väl kommit fram till att ska man, ska man få ner det till någonting, liksom, det är bara en enda grej så handlar granskande journalistik, som skiljer granskande journalistik från andra typer av journalistik, så är det att granskande journalistik ställer orden mot verkligheten. Granskande journalistik tar bilden som makthavarna eller andra aktörer vill ge av verkligheten och ställer det mot vad vi finner när vi undersöker hur verkligheten faktiskt är. Gör man det då ägnar man sig åt granskning och det kan man göra på ett dagsjobb och det kan man göra över sex månader. Det här är en sån här, när man ska formulera sin story så kan man ha det här med sig att, att man kan fundera på, kan min story beskrivas med en mening som börjar med orden trots att eller samtidigt som? Trots att de lovar att de är en hälsosam förskola så får barnen knäckebröd. Trots att, eh, trots att eh, Saab och BIA Systems intygar att de aldrig har ägnat sig åt mutor så kan vi visa dokument som ger en helt annan bild. På hög och låg nivå så är detta en kärna som jag tyvärr tycker att man ibland när man försöker sig på Gräv och granskning inte har med sig. Om orden är givna är det dags att börja undersöka verkligheten. Alltså om vi har en misstanke om att kommunens bild av hur fint det ungdomsprojektet för ungdom på glid verkligen fungerar, om vi har ett tips och en teori, om en hypotes om att det funkar inte i verkligheten, då är det det som ska undersökas. Då har vi orden och vi vet att vårt uppdrag nu blir att undersöka verkligheten. Ibland, ja just det, och då är det viktigt att ha kontrollerbara fakta. Var de verkligen där på den här ljusstöpningen som det påstods? Har det blivit så många jobb som de säger? Vann Ola, det är ett sånt här exempel som, om ni kommer på någon heldagskurs någon gång så kan ni få se när, när Rapport bestämde sig för att, det var en sån här spelsajt som påstod på nätet att de publicerade namnen på alla vinnarna. Och så var det en vinnare då som hette Ola Frisk tror jag som hade vunnit 50 trisslotter. Och vi tänkte att det där, det där borde ju vara kontrollerbart. I alla fall om man tar fram telefonnummer till alla de 80 personer i Sverige som heter Ola Frisk och börjar ringa. Två veckor senare så hade två researchers och en reporter på Rapport ringt alla Ola Frisk i hela Sverige. Och det var ingen av dem som hade vunnit 50 trisslotter. Det här är ett läge som man ofta har och som jag tycker är lite underutnyttjat. Vi vet att verkligheten är åt helvete. Vi vet att det blev skit med det där. Men vad var det som sades då? Vad var det som påstods? Vilka är de här fina orden som det här kan ställas emot? Vad sades? vad utlovades, vad säger, hur säger man att det egentligen ska vara? Och sen här långt ner så är det nästan av solen. Skilj granskning från tema. Det har jag varit med om några gånger på redaktioner som inte riktigt har haft koll på det här och jag har själv också misslyckats med det. Att, att man tänker att nu ska vi granska ett ämne. Och så spånar man en massa om och massa. det finns så många intressanta saker som kan göras om det här ämnet. Och det man gör är, man gör fem eller tio jobb som i princip är vanliga stories fast de handlar om ett och samma ämne. Fast de innehåller inget element av att vi ställer orden mot verkligheten. Det är i princip en reportageserie. Och så skulle man egentligen kalla det för reportageserie eller tema, när man kallar det för granskning istället. Jag tycker inte att man uppfyller det i de fallen. Eh, vad har vi då för stoff när vi sitter här med vårt idéarbete? Vilka typer av ord kan vi leta efter som eh, kan sen ställas mot verkligheten? Vi kör en liten genomgång. Policydokument är ju fantastiska. I SVTs arbetsmiljöpolicy står det att alla medarbetare på SVT ska känna glädje när de kommer till jobbet varje dag. Det skulle vi göra så här, man står utanför SVTs 3 varje morgon och testar det där i realiteten. Utspel är ju också Gud. Vi, hade, vi har ju granskat lite, eller ja, gjort inslag om äldreomsorg i, i Rapport Aktuellt en del under, under årets första månader och då skulle ministern Maria Larsson vara med i aktuellt sändning på kvällen och diskutera äldreomsorgen och att man har lagt ner väldigt många äldreboenden så att det är svårt att få de platserna som man vill ha. Och då gick jag in i SVTs arkiv och bara gjorde en slagning på vad hon hade sagt i det här ämnet. Och framförallt vad hon hade sagt före 2006. Och det visade sig att Maria Larsson 2006, två månader före valet, gör ett utspel i Smålandsnytt om att om vi får makten, då kommer vi att införa en äldreboendegaranti som gör att alla äldre i Sverige får de boendeplatser som de vill ha. Och vi kommer att stoppa den här utvecklingen att det läggs ner så många äldreboenden i Sverige. Det kan man ju säga att det, det utspelet blev ju kul och spännande att se hur hon sen reagerade på i aktuellt sändning. Intervjusvar som folk har gett tidigare tycker jag ofta är en underutnyttjad källa. Eh, anbud. Jag har jobbat en del med offentliga upphandlingar och Arbetsförmedlingen och Skolverket och andra när de köper grejer från företag så lovar företag väldigt ofta saker i sina anbud. Vi har ju de här privata vårdskandalerna där, där de här anbudsbeskrivningarna på ett väldigt, ibland underhållande och samtidigt sorgligt sätt har kunnat ställas mot verkligheten. Uppdrag som har getts från en myndighet eller inom en organisation eller något. Citat som har, som har levt kvar, skriftliga eller muntliga. Reklam. Jag är i huvudsak konsumentreporter och tycker att i viss mån så visst, vi är, som journalister tänker vi ofta såhär, ja men det är väl ingen människa som tror att Bregottfabriken ser ut sådär, att det går en massa kossor på en äng. Men om ingen människa tror det eller om inte det påverkar människors bild av Bregott, varför skulle i så fall Arla lägga pengarna på den här reklamfilmen? Löften som har getts sedan tidigare myndighetssvar, alltså sånt som till exempel ett företag har skrivit till en myndighet att visst vi har haft lite problem med det här tidigare men nu har vi sagt upp den här säljaren så nu kommer allting att bli mycket bättre. Det är en typ av ord. Rapporter som skrivs, hemsidor och eh, förklaringen vi får. Om ni var på min fru Marjas föreläsning så satte hon, eh, hon har gjort tre-fyra reportage om där från Färsnytt till Uppdrag Granskning om hur hur dåligt det är med, med, med könsfördelningen i kommunala bolagsstyrelser. Och hur många gånger man då får förklaringen att det där beror på att kvinnorna vill inte sitta i bolagsstyrelserna. Och hur enkelt det är att bara ringa och fråga de kvinnliga politikerna i den kommunen om de någonsin har fått frågan. Och hur, hur ofta det är, alltså nästan alla, alla gånger de gjorde det så var det var ingen som hade fått frågan. Man kan testa de förklaringar som ges i det här första ledet. Granskningsstoff nummer två, vittnesmålen. Här har vi ju då ett antal aktörer kan man säga inom ett område som man kan närma sig. Anställda, nya eller gamla anställda, beroende, Men det menar jag till exempel en förälder som har sitt barn på Hälsans dagis i Stockholm, kan inte gärna flytta det barnet på grund av hur dagisköerna ser ut i Stockholm. Kunder till företag som beter sig illa, myndighetspersoner, inspektörer, konkurrenter, medlemmar i föreningar, till exempel anmälare, vi har ju ett system i Sverige där det är väldigt öppet ofta vilka som har gjort anmälningar, fackrepresentanter, arbetsgivarrepresentanter. Den egna mejlboxen är ofta underutnyttjad. Jag har varit med om flera gånger att vi har sagt, borde vi inte granska det här företaget? Och så en bra bit in i granskningen så inser vi att vi ska göra en search ändå i vår egen tipskorg. Så visar det sig att där ligger ju tre stycken tips från människor som jättegärna berättar om vad de har varit med om. Crowden, crowdsourcing, ett ämne för en egen föreläsning som väl Yasmine har hållit här. Eh, är det dags för oss att bjuda in publiken till medverkan? Ett tredje typ av granskningsstoff. Avvikelserapporter är ju en klassiker. Var det en går fel i myndighetssverige så är det någon som måste skriva en rapport till någon annan. Anmälningar utifrån, eh, när, när någon tycker att något har varit dåligt, interna klagomål. Till exempel Arbetsförmedlingen lärde jag mig när vi granskade jobbkurserna de har ett, ändå ett system för det. Med, det är möjligt att begära ut och få ut ifall en, ett jobbcoachföretag eller en etableringslots eller något har misskött sig. Myndighetskorrespondens som vi har pratat om, inspektionsrapporter, domar, förundersökningar och slasken som alla kriminalreportrar har koll på. Källors egen dokumentation. Jag tycker ibland att vi är lite dåliga på att, eller jag känner själv efteråt att jag borde ha krävt mer av min tipsare. Den personen som ringer från ett företag eller har varit tidigare anställd, visar det sig sen efteråt eller ganska långt in i granskningen, ja men jag har ju en massa mail här. Då är det klart att vi vill ta del av de mailen. Årsredovisningar, myndighetsdata, till exempel då Reskontra, alltså eh, från vilken myndighet som helst är, är det egentligen inga problem att få ut eh, liksom excelfiler över hur mycket pengar betalar ni i maj månad till det här jobbcoachningsföretaget för de här tjänsterna. Det finns liksom och allt sånt är utbegärbart och väldigt sällan sekretessbelagt. Webbsidor, gamla webbsidor, de hittar man ju då via Wayback Machine som är ett sånt här verktyg för att se hur webbsidor såg ut förr i tiden. Revisionsrapporter, mejl, sms, face, eh, Facebook. Det var ju Sydsvenskan som fick ut Facebook-meddelanden mellan en myndighetsperson och en utomstående person med hjälp av hänvisning till offentlighetsprincipen eftersom Facebookmeddelandena berörde tjänsteutövningen. Den egna undersökningen är också en typ av, av hur vi då samlar ihop detta. Det kan ju vara till exempel då att vi kartlägger samtliga myndigheters, samtliga myndighetens beslut och rapporter, för det är ofta en myndighet som är inblandad inom ett visst ämnesområde. Det kan vara att vi gör en enkät eller en crowdsourcing med vittnesmål eller erfarenheter eller fakta. Skickar vi ut en enkät till alla Sveriges kommuner och frågar om djurförbud, då måste vi vara extremt noggranna med vad vi frågar efter. Vi måste skicka med paragrafen för att inte få 200 svar som svarar på olika saker. Kontroll av aktörens egen utredning. Där är väl det det, det liksom episka exemplet det är väl egentligen eh, Sture Bergvall, Thomas Quick, Hannes Råstam. Eh. Sammanräkningar av vinster och utbetalningar. Det fick rätt bra genomslag när vi gjorde eh, jobbcoachgranskningen att se hur mycket pengar som hade betalats ut och hur stora vinsterna var i de här bolagen. Kontroll av faktapåståenden, alltså rena faktapåståenden som har gjorts men som är möjliga att kontrollera och där man ibland kan gå in väldigt väldigt detaljerat och det kan vara väldigt väldigt effektivt. Kontroll av dementier och förklaringar, alltså när de kommer med den här förklaringen i det första skedet. Eh, kvinnorna vill inte. Då kontrollerar vi dem orden och det blir en del av vår egen undersökning. Och konkurrensens, konkurrentens bästa fjolårsmetod, alltså vår redaktionens konkurrents bästa fjolårsmetod, den där som vann guldsbaden när vi var på Gräv. Den metoden skulle vi kunna använda fast istället för att titta på skolan så tittar vi på förskolan. Istället för att titta på Luleå som de vann för så kollar vi naturligtvis på vår kommun. Att stjäla bra metoder är aldrig dåligt. Vi ska sen genomföra de här intervjuerna, vi kommer att ha ett antal typintervjuer. Där jag har skrivit upp bara för, mest för mitt eget minnes skull, alltså vad är det viktiga att ha med sig när man intervjuar ett case och sysslar med granskande journalistik? Då är det viktigt, då gör vi inte casets egen historia och låter caset sitta och gråta genom hela intervjun och vi bara snyfta med. Utan caset får också de tuffa frågorna. Om du nu är så fattig, varför står det en Playstation där bakom? Vevaren, ni vet den där politikern som alltid hoppar fram och tycker att vad bra att ni har gjort den här granskningen. Det här leder ju till att vi nu kallar in ministern inför konstitutionsutskottet. Vevaren ska ifrågasättas lika hårt som alla andra. Därför att det är inte alls säkert att hans eller hennes uppgifter är korrekta bara för att de råkar ligga i linje med vad vi tycker oss har avslöjat. Experten, eh, där finns det en grej som jag såg senast i Uppdrag om den här vägsträckan som så många hade. Det var många olyckor med motorcyklar på. Fantastisk sekvens där man lät experten inte bara sitta och säga att det här är ju förfärliga uppgifter utan där man ger experten dokumenten framför kameran och låter liksom den spontana reaktionen vara en del av reportaget. Det kan ofta vara väldigt eh, spektakulärt. Ansvarsintervjun då? Ni kanske har varit också på Sofia Jubaridis fantastiska föreläsning. Det viktiga i ansvarsintervjun är att den som blir intervjuad ska få bemöta allt. Här finns det en poäng i att ha storyn formulerad. Därför att har vi storyn formulerad, då vet vi också vilka som är de skarpaste påståendena. Vi vet vad som kommer att stå i vår rubrik, ifall den här storyn blir ungefär det vi gör nu. Och då ska den här ansvariga personen få svara på den formuleringen i intervjun. Det kommer att göra fruktansvärt ont i magen. Därför att när ni har ringt och bett om intervjun så har ni inte sagt Hej vi skulle vilja intervjua er om er fruktansvärda korruptionsskandal när ni har gjort av med jättemycket pengar till era egna släktingar. Utan ni har uttryckt det på något annat sätt för att få intervjun. Men när ni väl sitter i intervjun, då måste ni använda de ord som ni sen använder i publiceringen. Ja, det här är inte en intervjuteknikföreläsning men jag tycker att man ska, man ska leta efter frågan som det vore konstigt att inte besvara. Min favorit är då, men varför? Varför måste ni ta ut så här mycket i vinst? Men varför gjorde ni inga kontroller? Att bara hålla fast vid den där varför, fram till dess att man får ett svar, eller så länge så att man fattar att man inte får något svar, den vinner oftast. Men sen tycker jag också att de här varianterna, ska det vara så? Eller, det här låter ju helt galet, de kan också funka. Svar som vi inte nöjer oss med i den här intervjun, jag har jag gjort en liten lista, som jag tänkte jag tänkte jag kommer skriva en bloggpost om det på Journalisttips. Men ni får det först av alla. Det kan jag inte tänka mig. Är ett väldigt vanligt svar från ansvariga chefer eller ännu hellre från pressavdelningar. Ni ringer upp, ni har uppgifter som ni har väldigt mycket som tyder på. Svaret är inte, det här har inte hänt, utan svaret är det kan jag inte tänka mig. Då är det läge att säga, ja men kolla upp det då, så återkommer du till mig med ett svar som du kan stå för. Jag blir väldigt upprörd när jag ser det här. Ja, men det var ju ni som satte upp det här systemet. Det var ju faktiskt du som godkände de här sakerna. Det är ju faktiskt ni som har sagt upp de här lärarna. Det var en enskild medarbetare som gjorde bort sig. Ja men hur kommer det sig då att ni har fått klagomål från betydligt fler än de som har just med den enskilda medarbetaren? Och vad var det som gjorde att den personen fick hålla på i så fall, så länge? Det där kan jag inte kommentera. Nej, du kan inte kommentera det därför att du hävdar att det är sekretess på just det här enskilda ärendet, där jag i och för sig har en fullmakt. Men om vi nu tittar på frågan, för, alltså man, man vrider om lite grann och tvingar personen till. Vi jobbar alltid med att förbättra oss. Ja, det är klart att ni alltid gör, men när du nu säger det som svar på min fråga så undrar jag, vad kommer ni att göra för att just det här inte ska upprepas? Allting är annorlunda! Det kanske stämmer, det som ni ringer om nu, att det var problem här. Men det var ju länge sedan. Nu har vi gjort om allt. Allt, är, är det någon som har fått det svaret någon gång, möjligen? Ja. Eh. Jo men nu ställer jag ju frågan varför det såg ut så här. Och varför det har sett ut så här. Jag ställer inte frågan, är allt förändrat? För det kan varken du eller jag bevisa eller kontrollera just nu. Utsagor om framtiden är inte särskilt tillfredsställande svar på frågor om vad som har hänt i sinnevärlden på riktigt. Det där är ju ingenting konstigt. Har ni hört den någon gång? Ja. Det där har vi gjort hela tiden. Det var ju någon favorit med, med när, när Ekot och Alexander Gagliano var det väl som avslöjade att Sverige deltog i den här kampanjen för att Schweiz ska köpa Saab. Då, då var det ju först Carl Bildt och ett antal andra ministrar som först ena halvan av dagen så förklarade om de att det där har jag ingen aning om, det här vet jag ingenting om. Och så när Ekot hade presenterat dokumenten så övergick de till linjen, det där är ju ingenting konstigt, det där gör vi ju hela tiden. Ja men om, en, om det inte är något konstigt då kan du förklara varför ni ägnar er åt det. Publiceringsplan, Fem minuter kvar. Publiceringsplanen är vi framme vid. Vi har genomfört vårt granskning, vi har en story som bär, nu ska vi vaska vinklar. Och på Nyheterna som inte har Uppdrag och att göra en timmes lång program så handlar det väldigt ofta om att dela upp stories. Hitta vinklar som håller för att vara en påa och en ingress. Och en webbartikel. Hellre flera jobb med flera olika vinklar, än att, tycker jag, än att försöka pressa in allt i en och samma story. Är det någon som möjligen här har suttit med en story där man känner att det här är egentligen fem olika grejer, men chefen vill att jag ska få in allting i en och samma? Den chefen borde skickas på kurs. Planera för dagar eller veckor eller till och med månader framåt. Och ge plats för reaktioner. Alltså lägg in i planeringen. Utgå från att det är klart att det som ni har tagit fram är så pass anmärkningsvärt så att folk kommer att reagera på det här. Lägg in det i er planering. Därför att det som annars kommer att hända, och det har jag varit med om några gånger, det är att då kommer de där reaktionerna att börja konkurrera med er tredjedagspublicering. Ni har en jättebra artikel, eller tv-inslag, till dag tre. Och så kommer reaktionerna från ministern som blir arg eller från oppositionen eller från en åklagare som säger att det är dags att utreda. Då får ni plötsligt uppdrag. då ja, nu måste vi ju korta i, i den här huvudstoryn som vi har dag tre, för dag tre måste vi ju utrymma åt de här reaktionerna. Ni vill inte konkurrera med er själva så ni planerar in reaktionerna. Ni sparar på krutet, de klassiska exemplen är ju eh, järnrörsskandalen och, och eh, eh, saudivapnen, alltså alla som var på grävseminariet hörde de föreläsningarna för ett år sedan vet att, att det är bra att inte berätta alla sina bevis i början av publiceringsfasen. Sök ansvar från flera håll. Det här har jag varit med om både lokalt och regionalt och på riksnivå, alltså den högsta ansvariga vill inte vara med eller håller sig undan eller befinner sig utomlands eller någonting sånt. Men då kan man ju faktiskt tänka lite annorlunda. När vi gjorde jobbkurserna så befann sig Hillevi Engström utomlands. Så då ringde vi, för ovanlighetens skull så ringde vi inte och jagade på ministern då liksom första dagen. Utan istället så ringde vi på dag två eller dag tre till ledamöter i arbetsmarknadsutskottet. Och det var en ledamot som framträdde öppet och som var, hävdade att hon var fruktansvärt upprörd över det här och tog i med så hårda ord så att hennes liksom reaktioner blev en nyhet. Hon hette Elisabeth Svansson. Eh. Sen kan det också hända att granskningen i sig faktiskt ändrar reaktionerna. Och nu är vi kvar i samma exempel. Det var nämligen så att Ekot den här dagen då vi berättade om jobbcoachernas vinster, så får Ekot ringde upp Hilvi Engström. Och Hilvi Engström då försvarar systemet helhjärtat. Hennes reflexsvar när en journalist ringer upp och frågar finns det något problem i myndigheternas granskning av jobbcoachföretag? Det är att det här fungerar bra och det är bra med mångfald och så vidare, konkurrens. Och det standardsvaret fick Ekot därför att de fick det på telefon och de fick det första dagen. Sen flera dagar senare, jag tror det var en vecka senare, så kommer Hilvi Engström till Aktuellt studio och vi har haft våra ytterligare reportage. Och då är Hilvi Engström fruktansvärt upprörd. Jag tycker också att det är viktigt att tänka på att tunga reaktioner eller till svarsintervjuer, till exempel att man till slut får ministern eller vdn för det här företaget, eller kommunalrådet, det är faktiskt helt egna stories. Jag har kallat det för lex DN, för jag tycker DN är, jag kan skälla på DN för mycket, men jag tycker de är jätteduktiga på att ge plats åt Göran Hägglund som dag sju ger en intervju om de här missförhållandena i sjukvården. Och då gör man det med en stor bild på första sidan där han sitter med liksom DN-uppslagen framför sig. Ge plats åt de där tyngsta reaktionerna. Gå inte på semester när publiceringen har skett, det har ni säkert hört förut. Ni ska nu bli er egen nyhetsreporter och ni ska nu fundera kring hur kommer den här storyn att utvecklas? Det är klart att det kommer att komma reaktioner, det är klart att någon kommer att kräva att det här blir en utredning. De kraven kan ni naturligtvis vara först med på nyhetsplats. Frågan om vem, när och hur som det här märkliga ska utredas, det är naturligtvis i sig också nyheter som ni kan ligga på för att försöka få ut. Utredningens resultat, vad visar den här utredningen, bekräftar man de sakerna som ni upptäckte eller har man missat någonting? Där kan ni ligga i frontlinjen. Hur ska man nu vidta åtgärder sen för att de här sakerna som ni har avslöjat och som utredningen har bekräftat inte ska kunna upprepas? Och De åtgärder som sätts i verket, hur ska de sen genomföras rent praktiskt? Det kan också vara nyhetsmässigt. Och sen när de är genomförda, då kommer ju världen att se lite annorlunda ut än innan ni gjorde er granskning. Och då har ni en ny yta att eh, fortsätta granska. Det finns några webbresurser som jag gärna tipsar om. Story Based inquiry. På deras webbsida så finns den här 88-sidiga e-boken som jag själv tycker är helt fantastisk. Ehm, Föreningen Grävande Journalisters ordinarie sida, vår nya blogg vårt nya forum för medlemmarna. Är man medlem i Grävande Journalister så kan man också vara med på Grävreporterlistan som är vår mailinglista där man kan få kontakt med några av Sveriges mest kvalificerade grävare och få råd och hjälp när man har problem med myndigheter till exempel. Man anmäler sig då till kansli.fgi.se Sen kan man också, om man vill, läsa min blogg som jag har tillsammans med Backa Elias Bondpe som heter journalisttips.se. Den handlar inte bara om granskning, det handlar om jättemånga andra saker också. Vi har fantastiska gästskribenter med jämna mellanrum. Och det här är min mejladress ifall någon har några ytterligare frågor. Tack för mig.